Chegou 42 eller 24-45. För funktionen f gäller att, ska ha det också, f av x är lika med 45 multiplicerat med 1,5 upphöjt till x. Är det sant att, ska vi titta då, a, f av 0 är större än 20. Ska vi titta, f av 0 är lika med 45 multiplicerat med 1,5 upphöjt till 0. Och det här är lika med 45 och det här är större än 20. Sant. Skriver vi här sant. B. F av 0. F prim 0 är större än 20. Ska vi titta F prim först. F prim x är lika med 45 multiplicerat med ln av 1,5 multiplicerat med 1,5 upphöjt till x. Så f prim 0 är lika med 45 ln av 1,5 multiplicerat med 1,5 upphöjt till 0. Och det här är 1. Så har jag bara 45 ln av 1,5. Så 45 multiplicerat med ln 1,5. Så har vi 18,24. Cirka 18. Som är mindre än 20. Då är det här f prim 0 större än 20 är falsk.